Hej allihopa, jag är i Stockholm och har fått möjlighet att testa en sån här sjukt häftig löparsystem där man kan springa helt själv som blind. Jag har ju såna här hörlurar så jag hör då tickljud. Som jag går för långt till höger här så säger den till mig att jag är för långt till höger. Och går jag för långt till vänster här så säger den till mig. Så jag kan hålla mig i mitten liksom. Och då kommer den att tala om. Och jag har en sån här grej här som är kopplad till GPS. Som är så här superduper GPS, vilket gör att det blir väldigt säkert på liksom rätt plats.